Hej. Hej. Farsan? Jag tänkte på många saker. Som vart jag var och vad jag hade hamnat i för något. Jag började känna mig lätt i huvudet och sen sömnig. Jag tror jag hade en dröm. En dröm om att vara ensam. Jag ville ha någon, vem som helst, bredvid mig. Så jag inte behövde känna mig ensam längre.
hade klarat mig ur den fräsande pannan och in i frysen. Jag trodde jag skulle dö på det här stället. Jag behöver mat. Vad vill du? Det var ett dåligt beslut. Ditt lag förlorade på grund av dig. Kom ni för att säga det? Det har gått 10 år. Jag trodde att du skulle gråta. Vem? Jag? Du grät. Hej! Nej, vänta! Slockna inte nu! Så, håll bara ut! Jag hämtar mer ved! Skämta!
Det var nära. Hej! Släpp mig! Juten tadren! Avia, eshe heku, den mettu. Si, tad enko. Jetutten ta! Jedi! Deg usta en se heki! Tas en tad kysi etutta. Syk web satan da, jen din ta sa uk. Sed, vocka! Hej, det där gör ont! Okej, nu nem kan, dunk dod! Wow, okej. Kög rörs! Hörnare, hej! Hörnare, hörnare, hörn! Visst, okej. Bunny den te edda? Hör! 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 Jag sa att jag inte förstår. Vnellgrad! Jedi! Han sa att du kan stanna om du kan göra dig användbar. Du förstår mig? Okej, jag jobbar!